the Humbry today. I ledningen då har ni Kevin Mälaröarna för Johan Pettersson NK Speed. Trea har vi Mikael Jakobsson Nyköping och fjärde Christer Jakobsson ifrån Rosendal. Och på femte har Nils-Folke Anders Holmberg. Snabbt upp på andra platsen, Nyköpingsåkaren. Äckla Nyköping, de verkar taggade. Vi ser, det var väl en Jakobsson här som vann juniorfinalen nu. Nu har vi Mikael Jakobsson från Nyköping om vi kanske kan ta hand om det här. Vi får snabbt upp på bytkemen idag, det är inte rätt lätt nöt att knäcka. Han startar upp i bakluckan här, Mikael Jakobsson. Bra tryck i sin lilla Opel har han. Givna Kevinen på en riktig fight här då. Han och Kevinen Mälaröarna håller fortfarande greppet. Men Jakobsson har alltjämt jagande som en gallning där bakom på andra platsen. Och så har vi Johan Pettersson och Christer Jakobsson. Kevinen håller fortfarande greppet på Mikael Jakobsson. Opel här och försöker leta Jokar. Han kommer Mikael Jakobsson, han släpper till med Volvo och Kevinen. Mikael Jakobsson får ta nya tag och försöka leta nya tag som smittar förbi kvar. Som rullar för backen med fortfarande Kevinen här, så håll i greppet. Jakobsson då, försökte här men... Mikael Jakobsson från SK Nyköping och Kevinen på andra plats och Mikael Jakobsson från Gotland är på väg.